Osamdeset i sedam. 87 87 Prošlo vrijeme načinskih glagola 1 Förfluten tid av modala hjälpverb 1 Förfluten tid av modala hjälpverb 1 Morali smo zaliti cvijeće Vi var tvungna att vattna blommorna. Vi var tvungna att vattna blommorna. Vi var tvungna att städa lägenheten. Vi var tvungna att, städa lägenheten. Vi var tvungna att diska. Vi var tvungna att diska. Moraliste platiti ration. Var ni tvungna att betala räkningen? Var ni tvungna att betala räkningen? Var ni tvungna att betala inträde? Moraliste platiti i kaznu. Var ni tvungna att betala böter? Var ni tvungna att betala böter? Tko se mora rastati. Vem måste ta avsked? Vem måste ta avsked? Tkoje mora o ici rano kuci. Vem måste gå hem tidigt? Vem måste gå hem tidigt? Tkoje morao ići vlakom. Vem måste ta tåget? Vem måste ta tåget? Nismo htjeli dugo ostati. Vi ville inte stanna länge. Vi ville inte stanna länge. Nismo htjeli ništa piti. Vi ville inte dricka något. Vi ville inte dricka något. Ni små kteli smetati. Vi ville inte störa. Vi ville inte störa. Barsam ktio telefonirati. Jag ville just ringa. Jag ville just ringa. Htio sam naručiti taksi. Jag ville bestella en taksi. Jag ville bestella en taksi. Htio sam se najme odvesti kući. Jag ville nämligen åka hem. Jag ville nämligen åka hem. Mislio sam da si htio nazvati svoju suprugu. Jag tänkte att du ville ringa till din fru. Jag tänkte att du ville ringa till din fru. Jag trodde att du ville ringa upplysningen. Jag trodde att du ville ringa upplysningen. Jag trodde att du ville beställa en pizza. Jag trodde att du ville beställa en pizza.